Okej, Google Android test för taligenkänning. Vi provar när jag trycker på mikrofonen. Vi har 10 stycken fraser vi ska testköra. Kan du väcka mig om en vecka? Som ni ser så återger den exakt vad jag sa där. Kör vi nästa test, nästa ord. Att verka eller verka. Ja. Halvrätt skulle jag vilja säga. Att verka, vi testar igen så ser. Att verka eller verka. Ja. Den återger helt rätt där. Så rätt säger vi på den. Nästa då. Kära eller kära. Ja, inte riktigt rätt. Vi testar igen bara för sakens skull. Kära eller kära? Ja, det förstår den inte riktigt, så den blir fel då. Eller 50% rätt, den svarar jag ändå. Kex eller kex? Ja, en dialekt som den inte har riktigt koll på. Kex eller kex? Nej, det funkar inte. Skeppa en skeppa. Ja, inte helt rätt det heller. Skeppa en skeppa. Där fick den rätt. Kanske. Ta nästa. Fjol eller i fjol? Ja, det förstår den. Ett ord som är otroligt svårt att skilja på, så det ger vi poäng för. En gäst med gäst. Helt korrekt, helt korrekt. Hemma, utvecklingen hemma. Ja. 50% rätt. Vi gör ett extra försök för att vi har gjort det på de andra, så testar vi. Hemma, utvecklingen hemma. Det funkade inte då. Så tar vi en riktigt svår en här. Näst sista. En bygd är byggd med beteckning. Det klarar den av. Det förstod den. Det är något av meningssammanhanget som gör att den begriper vad som sägs. Och det är ju bra. Det är ju precis så det ska vara. Det är gott att ha gått en promenad. Det förstår den. Summa summarum. Den verkar förstå ganska så bra. Vissa ord
har den problem med. Antagligen för att den inte kan sätta orden i sitt sammanhang. Vidare så är Google Android skickar alltid det som hörs till webben och ställer en fråga. Så att det är en webbserver eller någonting som ställer diagnos, om man säger så. Slut på test.